Vilken fin dag! Alldeles fin! Oh, men tjena! Här kommer ju han igen! Dig såg jag ju förra... Åh, oh, jävlar! Dig såg jag ju förra veckan, Jakob! Eller vad fan det heter. Ska vi se vad... Ja, ni får väl helt enkelt vara välkomna till en... till ett online-avsnitt, fan! Ja, men det är... Precis. Ett runtglidande, om man säger så. Jajamän. Som vi glider upp. Det är olika saker varenda gång. Ja, för fan. Hitta på olika saker varje gång. Det är ju fantastiskt, alltså. Jo, men jag var... Ja, vad sysslar vi med då? Bygger en liten... fan heter den då? Sugarcane-form. En sugarcane! Nej, måste gräva ut golvet här också, brorsan. Golvet? Ja, jag tar det. Grejen är den att vi har fixat villager! Zlatan! Zlatans helt enkelt. Vår Zlatan-jakt... Zlatan-trupp. Ja, jag känner vår Zlatan-trupp är klar nu. Jajamän. Han blev fin. Han blev fin, alltså. Vi har ett par Zlatans, men det är bara en som är en äkta. Ja, exakt. Alltså, jag har redan glömt av vem det var, men... Viska, vem var det? Jag vet inte, kommer inte ihåg. Jag tror det var en vita, inte var bara rasist, men jävla zombie. Jag var inte beredd på Marcus. Nej, det var ju fan inte. Liksom, Ska vi timeseta? Nej, men Marcus då, det är fusken. Vilken tur att man är serverledare. Ska se, ska jag dra upp och visa våra... Knull, Kalle Stillshop. Ja, den är fin den. Han säljer skit. Skit också. Markansknarkans knarkeri. Han säljer också skit. Mohammeds kurdtjänst. Han säljer också skit. Zlatans lilla kryp in. Han är helt okej. Fast det här är inte bra, men det är okej. Det är därför vi ska... Alltså, är det riktiga Zlatan i Zlatans lilla kryp in? Ja, det är det faktiskt. Det är den här som är den riktiga Zlatan. Vi borde till och med sätta en name tag på han. Nogger Groggers håla. Ja, det var alla sådär. Han hade jag faktiskt använt. Carl Ingvar bor här. Var du Nogger Groggers håla? Ja, han heter ju så. Heter den nu? Det här är vad jag har köpt. Jag vet inte vad jag. Men det här, så här ska vi utvinna emeralder. Genom vår sugarcane farm. Så det är därför vi gräver, för fan. Eller? Är det inte det? Jo, men visst. Jo, men väst. Jo, men visst. Ska se, ska jag ta och lägga lite golv? Golv är alltid fint. Golv är väldigt trevligt. Men vad står du här och hoppar för? Får jag sätter idé? Upp ett tak. Jag fixar taket. Jaha, vad snällt av det. Det är snällt av det, alltså. Det är ju ett bra att vi fraktade så jävla mycket sen då. Vad har du? Det var det där. Ju fett bra, alltså. Nej, just det, jag ska inte göra det här. Vi ska lägga vatten först. Så var det. Men det här kan jag däremot lägga. Just. Faktiskt vart jag hämtar lite mat, kanske borde käka det. Jo, men visst. Jo, men väst. Bygger nästan in mer. Jag funderar på om man ska ha typ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och så här då. Va? Ett stup i kvarten, som man brukar säga. Jo, men visst. Men jag behöver göra ner sån här skit. Fan, det var ju sorgligt. Och vem är det som har lagt dem här, lallarna? Oh. Hej! Jakob? Nu drog han ännu en gång. Vilken lallar, alltså. Bara lallar hela dagarna. Nej, hans internet dog, hör jag nu. BRB. Han är tillbaka! Woo! Woo!
jäkla, vad hörde du den där då? Nej, typ och... den lät typ som en zombie fast den bara... Jag är ju fan inte på ljud, jag glömmer alltid sitta på det. Det låter lite ibland här. Jag satt och lyssnade på musik förut. I låter som en jävla häxa. Marcus AFK rum. AFK rum. Har du sett det? Ja. Okej, vad var det skulle göra nu då? Max, du får hugga sand eller graven för du har spad. Ja, det låter bra. Ja, nu är det allt ändå. Jag satt och tänkte så här bara. Ska jag verkligen göra allt till trappor? Så bara, nej. Och så bara satt jag och gjorde det ändå. Du är allt smart du. Jag är alltid en smart man, vet du. Det är en jävla häst. Ja, det var Adolfs. Jag trodde det var du som kom och reta mig och bara sprang ut med en jävla häst här, men det var det ju inte riktigt. Vet den där hästen som är i den här gruppen, vet? Mhm. Den suger, den kan inte ens hoppa två block. Han kan inte ens komma upp i gruppen. Nej, men jag försökte det, gick inte. Vänta, här ska vi ha... Nu kommer han här. Fast jag vet inte om... Nej, det är inte han. Men... Som har en sketna hästen. Adolfs huspiktor. Jo, men exakt. Adolfs huspiktor. Vänta nu, hur ska det vara? Det ska vara så. Fast nej, det ska vara... Så. Till och med. Ja, men visst. Jo, men väst. Nu får du komma med spaden här, Marcus. Så. Och hugg ner den sanden. Hugga ner. Jo, det kan jag ta och göra. Ska jag ta och sätta lite facklar in också, kanske? Ja, det börjar bli lite mörkt, kanske. Jo, det där var fint. Jävlar alltså. Ta det på ett smack. Så, då var mitt jobb klart. Alltså. Man kommer på 3 sekunder och drar på 2. Jävlar alltså, det där är Fast and Furious. Oh, jo, men exakt. Fan, jag sätter ju fel blöck alltså. Här är det ju inte akatabelt. Men visst. Här borde jag ju det. Definitivt göra något åt saken. Ja. Borde man ha... Kolla här, det ser ju för jävligt ut detta. Eller gör det? Vilket? Tänker att det borde vara så här. Och så de två tar bort. Och så kör vi så. Så, nu ser det bra ut. Nu ser det jättekult ut. Nu ser det skitfrätt ut, Jakob. Men vet du hur långt du tagit nu då? Ja, det är 10 block så är det. Ska vara. 10. Så det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och då ska den vara där. Ska den vara så, och så, och så, och så. Perfekt, brorsan! Ja, men det är jättebra. Kanske ska gå och hämta lite mer block också, tänkte jag. Jag har jättemånga sten. Ja, men jag behöver inte sten. Nej. Jag behöver kvarts. Jaha, så det är... Kvarts och nederbräck. Men då får du gå och mina det liksom. Nej då, jag har det då. Kommer du ihåg att vi var ute och leta? Jo, men hittar vi så mycket? Jo då, det gjorde vi. Det är nice. Det tror jag i alla fall. Tror du? Ja, men vi... Ja, jo. Jo, men ja. Jo, men väst. Ska vi se här, kom igen då. Yes, här har vi. Och här har vi. Och sen ska jag göra en... jag ska slänga ut dem här. Ja, något sånt. Ja, men exakt. Jo, men exakt på pricken. På pricken. Vi kan ju även säga att Jakob kommer, han bor 1 timme ungefär från mig, eller ja. Faktiskt ja, 1 timme med buss. Nej, 1,5 timme med buss, ditt flan. Nej, vad ska jag? Ja, men något sånt där. Och så 45 med bil. Och lilla Jakob kommer hem till mig. På... När då? Ja, det är en bra fråga. En jävligt bra fråga.
Ja, han kommer på lovet i alla fall. Och då kommer vi göra en vlog day in life. Låter skitbra. Fan. Måste jag ha en jävla working bench. Vet Max, nu behöver jag ha din spade igen. Jag tar och lånar mitt eget golv. Ska du förstöra ditt golv? Ja, för att, eller jag förstörde vägen. Bara för att kunna göra en working bench. Perfa. Ja, exakt. Ska du ha en Marcus Knarkus spaderi? Nej, en Marcus Knarkus spa gräveri. Jävlar vad jag blev rädd alltså. Jag bara står och hugger och bara... Vad kommer han och bara köta lös? Och skita på mig. Eller på skita på mig. Allt. Hon är så kul att hugga alltså. Va? Det är allt så mycket. Ja, men man gillar inte kol. Man är ju rasist mot kol. Nej, Marcus rasister är fula. Jag säger så. Ja, men det ska alltid vara så. Jaha, jag menar. Kunde du inte sagt det tidigare? Jo, men alltså jag tänkte, det är ju allmän bildning. Ja, men just det. Ja, men alltså man får ju tänka efter. Innan man säger någonting som ett stup i kvarten. Vad ska det bli? kan ni helt enkelt skriva, men kan också skriva sockerfarm. Kanelfarm, här. Skockerfarm, ja. Han kan inte parkera sin häst löst bland oss. Kommer ju fan checka upp oss hästar och hur farligt som finns i Minecraft. Minecraft hästar finns inte. Men just det fan. Just det fan. Men nu blir jag ledsen, jag som trodde på hästar. Max trodde på hästar. I believed in them. Jag tror på Gud, tror man på hästar. Sen så bara kom den här Facebook-sidan och den dagen, alltså det var den värsta i mitt liv. Exakt. Jag förstörde hela mitt liv. Jag mådde Python. Tänk dig in i min situation. Det här är inget att skämta om. So kid, don't skämt about this. Skämt. Fuck! Don't try this at home. Nej, exakt. Jag satt hemma och så såg jag på den där sidan att det stod inte fast. Och så bara... Kids, don't try this at home. Kids, don't fuck at home. Nej, det är jag också en rörig. Nej, Jakob, han fuckar bara i publik. Exakt. Vad det sägs? Han fuckar ur i publik. Fiffa. Fiffa, fuckar den, fuckar alla, fuckar du, fuckar den. Fixar den, fixar alla, fixar du, fuckar den, fuckar alla, fuckar du, fuckar den. Fuckar du, fuckar den, fuckar den, fuckar den, fuckar Filippinerna? Ja, men exakt, det var det jag försökte säga hela tiden, men jag hade svårt med uttalet om man säger så. Kan inte du komma ut med en fackla eller två? Bara en. Ska jag skänka tre? Jag skänkte 5 slantar till Jakobs Knarkus Farkus. Vad kastar du en fack? Ja, men Marcus, jag kan inte ta upp det. Ja, men det var jävligt tragiskt. Ja, jag gråter nästan. Så det här ser roligt ut. Jo, men det ser snart har vi Marcus expressgräv. Alltså, är det så nu igen? Ja. Är det den tidpunkten på året? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ett grävjobb som är effektivt och bra gjort. Ring då Marcus Express. Jättebra. Ja, men det var Filippinerna han ville säga. Precis. Jag har hört talas om det där Filippinerna. Jag vill att det inte heter Nederländerna. Vad heter det? Grekeländerna eller vad? Negerländerna. Jo, men väst. Grek eller negerna, okej. Inte alls rasistiskt. Nej. Vad snack. Inte rasist. Antirasist. Nej. Exakt. Våran värld är sjuk. Passa på och nu. Imorgon kan det vara slut. Visst är det, Jakob? Alltså, godis kan ta slut imorgon. Hej, det är 30 kronor kilo på Maxi! Hur länge då? Hela min skola var där för några dagar sedan.
för ofta. Ja. Hela så här negertruppen kom där bara. Men hur länge är det? Hela lovet tror jag. Nice. Jo men alltså det är underbart. Alltså Marcus, nu är det gravel och jord här så jag blir dränkt. Men det behöver inte ens göra så. Jag behöver Marcus Express gräv, kom nu. Alltså nej, vet men... mycket det eller? Åh oh, holy shit, nu är det båda då sån här. Men det gick gräs där uppe också, vi är nästan uppe vid toppen. Oj fan också. Det var inte positivt. Jävlar. Nu blir det ljus. Vi är uppe på ytan här alltså. Jag vill ha flint. Kötta. Alltså jävlar vad du gräver alltså, det är sjukt. Ja. Jävlar, jag vill hitta min kista. Nej, what? Jo, det ligger kista här. Alltså, det var inget i den. Fan, gräver ner kista. What the fuck? Mitt ute i ingenstans. Alltså här, what the fuck liksom. Vem har varit här och grävt ner en kista liksom? Ja du, det är en jävla bra fråga. Fråga din moster. Hon vet nog inte det, Marcus. Men det räcker bra. Nej, inte riktigt. Nej, men det är bra. Då säger vi så. Ja. Imorgon kan det vara slut. Jag hoppas att man måste hoppa för att få upp den jävla... Sen taket jag failar typ hela tiden. Chilla kant. Sådär. Nej men visst. Ja visst. Vi skulle behöva en chest här men... Och så borde vi verkligen ta och sortera vårt storage. Ja du. Vi kan få plats med så jävla mycket. Och det är sjukt mycket kistor. Hur många kistor är det på varje sån här? Typ 28 eller något sånt där. Sjukt. 28 gånger 4 alltså. Helvete. Helvete, orkar inte räkna, det är inte skola nu. Det är sant, det är sant. Det är sant alltså brorsan, det han säger är sant alltså. Det är true shit motherfucker. Marcus, du behöver hjälpa mig nu, jag behöver grävpatrullen ännu mer. Ja men är det så? Här då, jag langar sprit fast spadeversion. Tack. Varsågod. Effektivitet 4. Ja. Rikedom på en spade, skojar du med mig? Ja men vad fan ska jag åt saken? Det är lite onödigt Marcus. Ja men det är inte jag som har beställt det. Fan tänkte du med? Ja, förlåt. Det var inte riktigt med meningen, men bara lite. Det var inte, Marcus, din förlåtelse tar du inte emot. Va? Din förlåtelse godtas inte. Nej fan också. Men det var... Jag vet, det är lite tragiskt när det händer sånt. Ja, jo, men alltså, det hände förra veckan också. Det var jättebra. Green, alltså, det blev floder. Nej, det blev floder, alltså. Amazonas svämmar över. Det var jättetragiskt. Hela byn fick evakuera till öster. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Jo men exakt, det är uppe 20. Fan också, nu räknar jag fel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11. 23, 24, 25. 84. Ja men precis. 84, det är ett jättebra tal. Det brukar jag använda varje tisdag. Men inte på lördagar, för det är inte bra. Varför är det bra på tisdagar och inte bra på lördagar? Jo men alltså, det är ju den här, du vet, tekoppen. Den är ju jättekänd för att vara ful. Så att det känns jättebra. Ja. Men då kör vi på det. Jo men alltså, det är bra. Men... Nu börjar jag få slut på material här. Jaha, jävla materialare. Jaha du. Har du? Ska se vad jag kan göra. Jag kan lägga det här i alla fall. Kan du göra saker Marcus? Allt vårt material tog slut nu på... Inte alls så lång tid. Kan göra en väg i alla fall. Det var idag man har råd med en väg. De är dyra nu i Sveriges samhälle. Ja, jo. Nej, jag var en ifrån. Skimt där, du. Men det hade ju en i handen. Nej,
Det är slut. Stal ni handen? Jag har inte alls någon handen. Jo. Jag är så sneaky. Nej. Vad fult du kollar FM alltså. Att kolla? I FM. FM? Mm, alltså det som har kommit upp. Helt det är snabbt. Skönt, tycker jag. Skönt. Fast inte när man har så här kollat mot sig, då är det inte skönt. Nå. Och inte när man ska mina. Men om man typ springer runt sig då, ska man inte springa så här i FM. Jo, det kan ha rätt i. Okej, nu ska vi se här. Vi kör här, vänta nu. Här på ska vara. Max, nu nej, det, jag kan se, nej, jag gör inte det. Det är det jag ska göra nu. Vadå? Så då har jag ut facklarna rätt här. Så. Sådär! Vi kan få två till av mig. Kolla vad fränt det blev. Jag glömde så tidigare jag kom på. Åh, snällt har du att skänka mina egna facklor till mig. Ja, men det står vi gör det. Här är sydöstra Norrbotten. Norrbotten. Jo, men exakt. Okej, kolla. Så nu gör man så här. Så ska vi se. Här har jag ju till mig en till. Jag sa ju det. Ja, men förlåt. Så det var inte min mening. Alltså förlåt mig, Zlatan. Jag tar och koll på allting liksom. Eller hur? Zlatan kan inte göra allt själv. Så, jag är klar med mitt jobb. Aj! Jag ska... Har du jobbat klart för månad? Jag kommer tillbaka om 30 år. Jag ska bara rensa lite sten. Jag gör ett hål ner i marken. Jag bara slänger allt från här. Jag bara går och lägger vatten här som en jävla dåre. Jag har ingen aning om vad jag lägger, men hoppas att det blir bra. Ser ut att vara jättebra. Marcus, nu spär mig med Q för att få ut alla utom ett block dirt så jag kan täppa igen hållet. Eller så tar du bara tar det. Control-Q. Ja, fast då får jag ju bort alla. Ja, jo, det är sant. Där har du en poäng, va? Fast det tog jäkligt lång tid. Finns det någon chans att jag kan få tillbaka min pick? Nej, faktiskt inte. Nej, men det har adopterat jag den utan att jag visste. Ja, det är tråkigt. Jag fick upp det igen. Menar du det? Ja. Har du spinnen, eller? Ja. Låter för jävligt. Det var... Men... Åh, jävlar! Vad ett jävla shot på dig. Vad ett jävla liv på dig, Jakob. Nej. Åh, oh, fuck! Nej! Oh, det är fuck. Roligt. Det är inte roligt. Jag håller på att få jättesnurp i rumpan. Nej, så skärp dig. Jag orkar inte. Jag vill inte dö, jag... För alltid dör för mig. Men Max, hade jag kunnat använda dirten och så här steppa igen, men har ingen dirt så. Ja, men jag har ju dirt här. Jag kan ju skänka det. Jag är så generös. Ja, tack. Det var snällt av dig. Skänker till och med dirt. Det är Ove Sundberg på det. Har du sett nya? Nej, jag har inte sett det faktiskt. Är det bra eller? Nej. Är det fina grejer? Hyfsat. Nej, eller jo. Eller jo. Är det din sista rackartygavsnittet då? Jag vet inte, jag har sett det. Det är sugigt att det är det. Fast de är bara 13 minuter långa, det är askort ju. Ja. Jag kommer ikapp det här nu. Det är vi ju redan slut, brorsan. Så. Lika bra att göra hela vägen slut liksom. Ja, jag på andra sidan också då. Så ska vi ha facklor så att det växer. Kan det växa facklor? Det hade varit jävligt fräckt om man kunde odla facklor. Alltså det har varit så jävligt efterblivet också. Jag bara, vänta, jag ska bara gå och odla lite facklor. Nej, de växer på fackelträdet. Ja, exakt. Men ska vi ta och säga hej då? Men det kan vi göra. Hur säger för man hej då? Det. Nej. Med en kill. Ha ha ha!
Så bannar du mig, din lilla jävel. Hej då.